här i Nyhetsmorgon att presentera dagens sommargäst. Lou Kauppi är skådespelare, regissör, författare och aktivist. Efter några tuffa ungdomsår med ätstörningar och tvångsvård så hittar hon tillbaka genom teatern. 2003 väckte hon stor uppmärksamhet med sin självbiografiska monolog Bergsprängardottern som exploderade. Och under åren har vi sett henne i en lång rad föreställningar, i filmer och på tv. Tack, du berömmer mina örhängen det första du gör, Lou Kauppi. God morgon och välkommen till Nyhetsmorgon. Tackar. Du härliga människa. Du, sommaren är snart slut, hur ogärna man än vill. Vad har du haft för dig? Jag har försökt att skriva en roman. Men den är inte klar. Nej. Men, har det varit svårt? Ja, det är min förra roman som jag skrev, Bergsprängardottern som exploderade. Det tog väl 17 år eller sånt där. Det är liksom, jag vet inte hur andra människor gör, men jag kan inte riktigt styra över hur det blir. Så att jag är uppe i 700 sidor ungefär. Vi får se. Men det är det jag har hållit på med i alla fall i sommar. Också även förberett ett manus, Vita kränkta män, för en humorgrej för tv. Ja, du har fullt upp. Ja. Jag har fullt upp faktiskt. Men nu är jag ändå mer i ett skrivande, då är det ändå lite mer lugnare. Så. Nu har jag inte liksom stått på scenen eller gjort just det, nej. Men du, sommar, jag vet att du gillar löpning. I sommaren, innebär det mer löpning? Du kanske vill komma in på att jag har sprungit maraton. Precis! Ja. Och framförallt vad löpningen betyder för dig. Löpning, från början var det något negativt. Alltså att jag sprang även när jag knarkade som tonåring så sprang jag för att bli smal. Men sen blev det faktiskt en räddning ut ur... jag hittade ett lugn när jag springer. Så att jag har sprungit sedan jag var 19-20. Sådär. Nu så gav jag min man som fyllde 50 en New York Marathon-biljett i present. Och då så kände jag så här, då får jag också springa det. Så då sprang jag New York Marathon. Och det var skitkul. Var det? Ja, det var faktiskt. Jag trodde aldrig jag skulle göra det, för att jag är inte så mycket för att liksom tävla i det. Jag vill gärna vara i min egen värld och bara springa liksom, och tänka och liksom ta det lugnt. Men det var skitkul faktiskt. Alltså jag har bara sprungit midnattsloppet. Jag är ingen löpare och det tyckte jag var jättejobbigt. Fyra mil, alltså jag menar, hur... Var det tufft liksom? Det kom in i någon så här andra andning, lite som att föda barn. Alltså när jag sprang så här på slutet, jag sprang bredvid en skitlång afroamerikansk man. Så vi sprang tillsammans så sista femte avenyn därin och bara sprang om människor. Och det var coolt. Och så springer jag genom alla de här, se hela klassamhället i sitt downtown Brooklyn där alla fattiga, tjocka människor sitter med sina kaffe och kontrasterna och sen olika crackgäng som också står och hejar på en, och så kommer man upp till och sen är det de rika, smala människorna, vita, och genom Harlem och Queens och så här. Och så är det flata orkestrar som är skitcoola som står och spelar blåsinstrument. Det var coolt, så att jag kanske inte kommer göra det igen, men det var roligt att göra det där. Det var en häftig upplevelse. Mm. Ja. Men du, 4.03, ska jag säga också. Applåd! Du ska vara stolt. Ja, så det är jag stolt över. Mm. Ja, det är bra. Men du, löpningen, du sa det själv, det har inte alltid varit positivt för dig. Hur kunde du vända det? För du har ändå sprungit hela livet. Ja, jag tänker att det är ju alltid ett krig. Eller det är väl inte för alla, men för de flesta kvinnor så är det krig mot sin egen kropp. Och bli kvinna och inte se ut som... arbetarklass och var fet och så att det har alltid varit en kamp och kriga mot mig själv så att men om man släpper det och tänker att löpning är ju faktiskt någonting väldigt positivt också, så, och det är så mycket man kan tänka så fritt och man kan göra det var som helst, och om man är frisk så kan man, det är verkligen någonting alla kan göra, man behöver inte passa någon tid. Jag hatar det jag tycker det är jobbigt med så här yogapass och sånt, så man ska vara där en tid så här, klockan 18-15 eller... Men jag håller med, men samtidigt jag tänker om drivkraften för dig tidigare var att bli smal och passa in, och det var därför du löpte, och nu känns det som att du löper för att det är kul och hälsosamt. Ja, och egentligen inte passa in, för att få makt faktiskt. Jag var inte så mycket att jag ville vara smal för att vara snygg, utan jag var bara trött på att vara kvinna, tror jag. Så att det var mera, jag ville inte bli kurvig. Så det var nog inte så mycket för behag, utan det var nog mer av någon ren ilska faktiskt. Mm, mm.
Hur, alltså, du har ju berättat tidigare om din bakgrund med, ja, med missbruk och kriminalitet och sådär. Det har du ju berättat öppet om. Men nu skulle du säga att finns det någon, vad var det som hjälpte dig ur det där? Jag vill gärna dra parallell till löpning, men jag vet inte om ja, jo, nej, men jag det här är ju liksom sagt väldigt många gånger varje gång jag får chansen att vara med i TV och sådär. Men att jag fick så mycket hjälp av samhället och välfärden och skattemedel och så. Så jag fick ju faktiskt hjälp att komma dit jag är idag. Och jag har ju inte varit missbrukare på 25 år. Jag har fått all terapi jag behöver. Jag har gått på scenteater och skolan. Jag har fått allt det. Och den här romanen jag skriver nu, den handlar om, där gör jag ett parallellliv. Där det handlar om Lena som inte fick det här. Utan där delas sig liksom ödet till två. Så. Och då följer man liksom Lena vartannat kapitel. För jag känner också att den kommer nog heta Det fria valet. För att någonstans så känner jag att det är inte så. Man kan tycka att man kan ta tag i sig själv och man kan skärpa sig. Men någonstans så handlar det så mycket om tur och slump och vilket samhälle du växer upp i. Hur mycket välfärd det finns. Allting som gör att du kan liksom komma vidare. Jag hade aldrig klarat det själv. Så. Och den andra personen då, hon hamnar i fängelse och blir av med sitt barn. Och stannar kvar med sin tonårspojkvän som är alkoholist och så. Men tänker du mycket på vad som hade hänt dig om det inte, om du inte hade fått den hjälp du fick? Ja. Är det det som är ursprunget till boken? Ja, det är faktiskt ursprunget till boken. Och det är hela tiden påminnelsen om. Jag tycker liksom att jag hela tiden ser liksom den här andra personen som jag kunde ha blivit. Och jag har gjort mycket projekt på fängelser och sådär. Och var med i Tjuvheder förra året, spelade en roll. Och då träffade jag ju så många vänner som faktiskt har fastnat i sitt missbruk. Och det är ju ingenting man kan liksom. Det är ju, har man väl fastnat där så är det, ja, jag känner att det är så hårfin gräns att jag fick hjälp, blev tvångsvårdad när jag var 19. Hade jag inte blivit det där så hade jag, ja, då hade jag varit den andra personen. Livet hade sett väldigt annorlunda ut. Så. Ja. Vad vill du med boken? Vad hoppas du att den ska ge? Ja, jag hoppas väl på något sätt att kanske bli sams med den här andra delen. Få med henne in i mig på något sätt. Är ni osams nu? Ja, alltså det är väl liksom en lite så här strid mellan Lo och Lena. Så att jag hoppas väl någonstans att ge henne upprättelse och ge henne. Hon får kämpa med olika anhållan på anstalter och blir orättvis, blir behandlad som ett barn och hon får aggressionsutbrott och sådär. Medan Lo är liksom mera. Hon har lärt sig, har gjort en klassresa och blivit tillsammans med män som är utbildade och som inte är alkoholister och sådär. Så att jag vill liksom på något sätt visa att det är inte så enkelt livet jag för någon. Det är verkligen sliding doors, ja. Eller hur? Ja. Jättespännande. Ja. Jag kommer verkligen vilja läsa Lena, känner jag. Jag hoppas att det inte dröjer 10 år dock. Nej, men det precis. Vi hoppas det. Det går lite fortare. Ja. Du, Lo, tiden är ifrån oss, men jag skulle ändå vilja fråga ditt smultronställe vill vi att alla våra sommargäster ska prata om. Alltså jag har ju jag såg att det är en annan person som har haft samma smultronställe och det är Mellanfjärden uppe i Hälsingland. För det är liksom som ett det är helt fantastiskt där. Det är, man går runt i de här gårdarna där och bara, man har knappt mottagning så att man kan inte ringa till varandra. Så att man mellanfjärdar och bara går runt och tar ett glas i varje hus. Och, han från Syrien som har fikat, han är tolk för dem på flyktingförläggningen. Jag åkte upp och hämtade de barnen och så spelade vi fotboll en dag. Det känns som att det är så positivt. Liksom. Och Trollska skogen som är en sån här park, interaktiv park för barn. Låter som en liksom, väldigt härlig plats. Ja, det är jätteskönt. Så jag tänker att det är så mycket negativt om att jag kan ibland känna sig bara som alla är rasister och liksom idioter, men det är inte det. Det finns verkligen andra sidor också. 4 av 5 är ju faktiskt för invandring i Sverige. Och, sådär. Så att jag bara känner så här, det finns bra grejer. Vad härligt, Lo. Så kul att prata med dig. Ja. Verkligen. Vi är strax tillbaka i Nyhetsmorgon. Ska vi prata hela dagen? Ja. Jättekul. Ja, men gud vad roligt.